väntade plikten att vinna mot Estland. Martin Dahlin gjorde det första målet. Och Per Zetterberg det andra. Jonas Tern serverade. Kenneth Andersson säkrade med 3-0, trodde alla. Men det höll på att sluta riktigt illa. Svenskarna var tröttkörda. Och esterna slog till med 3-1. Och sen 3-2. Med tanke på straffsituationen som domaren snällt släppte hade Sverige tur i matchens slutskede.